Nej, men god dag och hej och hjärtligt välkommen till kursen webbutveckling med HTML och CSS. Jag heter Christian och jag tänkte prata lite grann om hur den här kursen kommer att funka och hur allting är upplagt i kursen och så vidare. Jag är absolut inte ensam på den här kursen. Till min hjälp så har jag Stefan och Patrik och Emily. Så vi fyra kommer att göra det bästa vi kan för att se till att du får en så bra tid som möjligt på den här kursen. Så, vad är det för mål som jag har med den här kursen? Jo, jag har saxat ur kursplanen och klippt ut följande. Vi kommer att kika på vad märkspråk är för någonting och hur vi använder märkspråk. Vi kommer att kika på vad stilmallar eller CSS-filer är och hur man använder dem där. Sen ska vi koppla ihop stilmallen och märkspråksdokumentet för att se hur vi kan styra utseende ifrån vår stilmall helt enkelt. Vi kommer att göra det här lite mer djupgående än så och kika på hur vi använder responsiva sidor. Det vill säga att vi inte längre är beroende av vilken upplösning som skärmen har på besökarens dator. Så på det sättet så kan vi då göra en webbsida som fungerar bra oavsett om man kommer med en dator eller en padda eller en mobiltelefon och kika på sidan. Vi layoutar saker och ting som vi finner det lämpligt helt enkelt. Innehållet i kursen är det här. Vi börjar med HTML och syntaxen och reglerna för hur HTML ser ut. Sedan så tar vi och kikar på stilmallar, CSS-filer och hur det där ska fungera. Och sedan så har vi då hur vi gör för att testa våra sidor och hur vi gör för att anpassa våra sidor. Och då anpassar vi både HTML-delen och stilmallarna, kanske framförallt för att få det att se ut på det sättet som vi hade tänkt oss. I stort så funkar det på det här sättet. Kursen i sig är indelad i 8 stycken moduler och vi har 4 checkpointuppgifter och en examinationsuppgift. Det där är vad kursen innehåller helt enkelt. Så hur har vi då delat upp det där? Jo, här har vi de 8 modulerna som vi kommer att gå igenom. Vi börjar med att kolla upp vad har vi för introduktion till HTML och vilka verktyg kommer vi att använda oss av. De där 2 modulerna blir tillgängliga direkt när kursen börjar och tillsammans med det finns en checkpointuppgift som man gör. Mer om checkpointuppgiften om en liten stund. Sedan så fortsätter vi med HTML och väver in även CSS, vad det är för någonting. Vi kommer att prata en del om typografi och till det hör den andra checkpointuppgiften. Efter det där så tittar vi lite grann på hur vi kan semantiskt bygga våra HTML-dokument på ett bra sätt och hur vi gör för att felsöka. Och den där avslutas, hör och häpna, en checkpointuppgift. Vilket leder oss fram till de sista 2 delarna i kursen där vi pratar om hur vi gör för att få sidor responsiva. Och så kastar vi in lite tips och tricks för webbdesign också. Det där är tillsammans med en checkpointuppgift. Kursen i sig är väldigt flexibelt uppbyggd. Det är du som bestämmer taktpinnen skulle vi kunna säga. När kursen börjar så öppnas första delen i kursen. Den första delen innehåller, det gör alla delar i kursen. Den innehåller en del filmmaterial, en del textmaterial och en checkpointuppgift. Du tar del av materialet och gör checkpointuppgiften och lämnar in checkpointuppgiften. När den är godkänd, då öppnas nästa del för just dig i kursen. Så då kan du titta på filmerna som har med modul 3 och 4 att göra och lära dig hur det funkar
Och den delen där finns kopplad även en checkpointuppgift nummer 2. Så gör du checkpointuppgiften nummer 2, lämnar in den och när vi har satt ett G på den så öppnas nästa del i kursen. Så det är du som bestämmer taktpinnen helt enkelt i kursen. Vi har inga tider eller dagar som vissa specifika moduler blir tillgängliga eller öppnas eller så, utan de öppnas helt enkelt när du har klarat av en checkpointuppgift och fått godkänd på den där. Vi som lärare, det kan vara bra att veta, vi kan inte om vi ens vill öppna nästa del i kursen. Det är enda som kan öppna nästa del i kursen är att du har fått ett G på en checkpointuppgift. Då öppnas nästa del i kursen. Så det blir ganska så flexibelt av det stora hela, tycker jag. Checkpointuppgifterna, ja. Jo, vad är det för någonting då? Till första delen så får du massa HTML-intro och vilka verktyg som vi använder. Du får dessutom en första checkpointuppgift och den första checkpointuppgiften går ut på att du får en drös text och den här texten ska du markera upp med hjälp av HTML-taggar. Den andra checkpointuppgiften, där har du också en del text som du utgår ifrån och det du ska göra är att byta typsnitt på lite saker framför allt. Tredje checkpointuppgiften, då ska vi layouta sidan lite grann. Och den fjärde checkpointuppgiften ska vi se till är en responsiv sida. Och så leder det fram till examinationsuppgiften. Så på det stora hela så varje del i kursen tar dig närmare och närmare examinationsuppgiften skulle vi kunna säga. Man börjar med en enkel HTML-sida, taggar upp den. Eller du börjar med en textmassa som du taggar upp och fortsätter och byter typsnitt och fortsätter och layoutar den och fortsätter och gör den responsiv. Så på det stora hela så bygger de här på varandra. Nu ska du naturligtvis, så låter det som en bra idé att börja från ett blankt papper varje gång. Men så du vet så bygger de här lite grann på varandra. När du har gjort alla dina 4 checkpointuppgifter så kommer den sista delen i kursen att öppnas upp. Den delen heter examinationsuppgift. Examinationsuppgiften går ut på att du tar och gör en webbsida innehållande 2 stycken olika HTML-filer, 2 stycken sidor. Och hur startsidan ska se ut, det finns en mockup-bild på det där, så det ser du när du kommer så långt i kursen hur det ska se ut. Så du gör den webbsida enligt den mockupen som vi har och det är den här startsidan. Sen ska det finnas en sida 2 också och sida 2 är eran processanalys. Mer om den om en liten stund också. För att göra det här på ett smidigt sätt så är det smartast att göra startsidan och sen kopiera headerdelen och footerdelen och sedan fylla på liksom resten med din processanalys då. Nu vet jag att jag sa några märkliga ord och fraser som header och footer och så vidare, men du kommer att veta precis vad det är för någonting när vi kommer till det här momentet. Sidorna som du gör ska använda samma stilmall, så det ska inte finnas någon specifik stilmall för en specifik sida så att säga. Men det kommer att bli ganska klart också vad det lider. Vi har en mockup som sagt på hur sidorna ska se ut. Om du vill så kan du göra ändringar på den här mockupen, men då vill vi att du kontaktar oss lärare först före du gör det. Det finns nämligen massvis med saker i den mockup-grejen som vi har skickat ut, massvis med saker som vi kollar av hur du har löst helt enkelt. Så om du vill göra någon förändring så hör av dig till oss först helt enkelt. Okej, processanalysen, den här andra sidan som vi skulle ha. I processanalysen vill vi att du analyserar det arbete som du har gjort. Jag vill i processanalysen få reda på varför du har gjort saker som du har gjort. Jag vill inte veta hur du har gjort saker, det kan jag se i koden hur du har gjort. Jag vill veta varför du har gjort saker. Varför har du det där typsnittet?
Varför har du det där färgschemat? Varför ligger menyn där det ligger? Varför är saker som förklaras i din processanalys? Den ska inte skrivas som en dagbok, det vill säga jag började med att göra kaffe och sen startade jag datorn och sen skrev jag ordet body och sen skrev jag så och sen tog jag en nap och sen... Nej, ingen dagbok. Jag vill veta varför du har gjort saker som du har gjort. Att du motiverar varför du har gjort sakerna som du har gjort. Dina motiveringar ska vara underbyggda av referenser. Så om du har till exempel... vit bakgrund, så behöver du ta reda på vem anser att vit bakgrund på en webbsida är en bra färg, och så ger du en referens till det helt enkelt. Det här med att validera sidor, det är som så att i många olika programspråk som man kan programmera i, så finns det då en inbyggd liten gnällperson som säger att nej, det här är fel och nej, det här funkar kanske inte och så vidare. På webben så är det på gott och ont så att webbläsarna som vi använder oss av är så himla snälla att om du har skrivit någonting som är tveksamt så kommer webbläsarna att gissa vad du nog menade. Quirks mode heter det där. När webbläsaren gissar på vad du nog menade och gör på det sättet. Vi vill undvika det här med att webbläsaren ska gissa så långt det bara är möjligt. Och av den anledningen så vill vi validera sakerna vi gör. Det betyder det att du har skrivit en klump HTML-kod. Den här klumpen HTML-kod skickar man upp till validator.v3.org som kontrollerar din HTML-kod mot den standarden som gäller för tillfället och berättar alla saker som kan gå fel, varningar heter de, eller saker som definitivt inte är rätt, error heter de. Samma sätt som vi kan validera HTML-sidor så finns det vartlidare även en CSS-validator som vi kan använda oss av. Vi använder oss av validatorerna för att få reda på vad är det i vår HTML eller CSS som inte är bra. För då kan vi åtgärda det och skriva det bra, att skriva det enligt den standard som gäller just nu. Kan även nämnas att varje gång du lämnar in en uppgift så kommer vi automatiskt att kontrollera alla de här sakerna. Så om du har errors i din kod så kommer det att lysa lite rött när vi rättar de här uppgifterna. Bara så du vet. Ni är inte på något sätt helt luftlandsatta i den här kursen. Vi har naturligtvis oss fyra som bollplank i den här kursen och vi är här för att se till att du lär dig så mycket som möjligt i den här kursen. Vi gör det på några olika sätt. Först och främst så har vi ett diskussionsforum som ligger här på Canvas-sidan. Diskussionsforumet är riktigt, riktigt bra. När någon har ett problem kan man ställa det i diskussionsforumet och sedan så kan någon annan av er svara på det här, eller om vi lärare hinner först så kan vi svara på det. Både lärare och studenter så att säga svarar på saker i forumet. Vi lärare är extremt snabba på att svara på frågor i forumet normalt sett, så det kan mycket väl hända att det är vi lärare som är snabbast, det vet man aldrig. Men alla hjälps åt i forumet helt enkelt för att svara på frågor och leda oss vidare. Så, det var forumet det. Utöver forumet så har vi Zoom-handledningar också. På torsdagarna har vi någonting som vi kallar för klasshäng. Då kommer hela klassen in till ett Zoom-rum och vi snackar av oss om problem och möjligheter som vi har i de två kurserna som vi läser parallellt helt enkelt.
Man kan på dessa klasshänger fråga och prata om precis vad som helst. Och är det någonting kursrelaterat eller i alla fall skolrelaterat så är det ju bättre. Då kan vi nog svara på det. Det var torsdagarna det, klasshäng på torsdagar. Tisdagarna. På tisdagarna så har vi handledning och då är det mer specifik handledning om något specifikt som ni undrar om eller någon undrar om. Handledningen på tisdagar funkar på det sättet att på Canva-sidan så finns det en länk, boka handledning på tisdagar. Det tar dig till en Excel-fil där du skriver upp under dagens datum vad det är för någonting du behöver ha hjälp med. Och det har den lilla fördelen att då kan vi lärare se till att förbereda lite exempel och förbereda lite förklaringar på vad det är för någonting. Vi vill att du skriver upp dig 2 timmar före handledningen börjar och anledningen till det är att om ingen har skrivit upp sig så kommer vi helt enkelt inte. Om ingen har skrivit upp sig så tolkar vi som att ingen behöver hjälp med något så då är vi lediga allihopa. Men så brukar det oftast inte vara. Oftast är det någon som undrar något och då går vi igenom det lite noggrannare. Alla tider för när vi har handledningen finns i schemat för vi har ett schema på kursen också. Lite mer om schemat alldeles strax. Så där, det där var handledningar och workshop. Skulle det vara så att det är frågor av mer, vad ska vi kalla, personlig natur som du inte behöver ha svar på men vill veta eller ja, diskutera eller så. Om det är saker av mer personlig natur, saker som man kanske inte vill ställa i forumet och publikt sådär, så kan man göra det via Canvas-meddelanden eller via mail. Liten grej där. Skicka inte mail från era Gmail och Hotmail och sådana där adresser. Det landar lätt i spamfiltret har jag märkt. Använd gärna Canvas-meddelanden. Det är bra grejer det. Om det är personlig natur så att säga så kan man använda det sättet att prata med oss lite mer one-on-one. Skulle det vara relaterat till kursen ni läser eller skolan i stort eller staden som skolan ligger i eller någonting som inte är hemligt så att säga så ta gärna det i forumet för då kan alla hjälpa till att svara på den sidan. Jag vågar lova, för nu har jag ändå varit lärare på högskola i över 20 år, så om du har strul med något kan jag lova att det är fler som har det. Ja, så är det alltid, alltid, alltid. Om du har ett problem som ingen annan har så betyder det bara att du är först med problemet. Alla kommer att ramla ner i samma gropar, säger min erfarenhet mig i alla fall. Så, personlig natur via Canvas-meddelanden och om det rör kurs eller skola eller något sånt där forumet. Vi lärare är ofta på forumet så vi kan säkerligen svara på saker och ting där. Schema ja. I schemat finns inte jättemycket grejer. I schemat finns kanske framförallt tiderna som vi har Zoom-träffar. Och det finns även tider för när saker och ting ska vara inlämnade. De tiderna som finns för när saker ska vara inlämnade är inga hårda deadlines i den här kursen. Det är rekommenderade tider. Det är så att du ska veta om du ligger i fas eller inte. Står det att checkpoint nummer 3 ska in den där och den där dagen och du har lämnat in den 3 dagar före så vet du att du ligger i bra tid. Och om du lämnar in den en vecka för sent då vet du att du behöver kanske snabba på lite grann. Tiderna som finns för inlämningar är för dig för att du ska veta om du ligger i fas eller inte. Övriga tider är när det är Zoom-träffar helt enkelt. Litteratur ja. I kursen så har vi lite litteratur. På det stora hela funkar det som så att till varje del av kursen har vi spelat in filmer. De filmerna är specialdesignade för att funka spot on på just den här kursen. Bättre material hittar du inte. Inte på hela internet finns det bättre material om hur upplägget är.
Specifika saker kan det vara så att det förklaras någon annanstans också. Men våra filmer som vi har gjort är den primära källan till information. Det finns många andra ställen på internet också som man kan få reda på information. Om man gärna vill ha en bok i bokhyllan har vi en referensbok i den här kursen. Smashing bok nummer 2 heter den. Den är lite bökig att få tag på, men den finns i alla fall. Smashingmagazine.com kan man köpa boken ifrån direkt i alla fall. Men framförallt som sagt, det är filmerna och övrig information på internet som är infon på den här kursen. Ett gammalt djungelordspråk. Den som skriver position absolut har gjort fel. Det är ett gammalt djungelordspråk. Det är inte jag som har hittat på det. Okej, det kanske är jag som har hittat på det. Man kan senare i kursen när vi ska layouta saker. Det finns ett extremt snabbt sätt att layouta saker och ting på. Och det är att ta den här grejen och positionera den absolut. Det vill säga du ska vara där. Det funkar jättebra på den skärmen som du råkar sitta på för tillfället. För alla andra skärmar så funkar det inte så bra. Om du ändrar storlek på webbläsarfönstret funkar det inte så bra. Med andra ord, skriv inte position absolut så vidare det inte är... Och nu tar en väldigt bra anledning till det. Jag vet 2 exempel när du vill skriva position absolut. Och det är när du har en sån här chatta med oss-ruta som du vill alltid ha längst till höger och i mitten av skärmen. Då ska man skriva position absolut. I de flesta andra fall, nej, det ska du inte göra. Det är en snabb fix som funkar för stunden, men det kommer att ge dig oceaner av problem när sidan ska bli responsiv och det kommer nog att sluta med att du får göra om allt helt enkelt, så använd inte position absolut. Istället, när du gör webblayout, tänk fyrkanter. Allt på internet är fyrkanter. Allt på webbsidor i alla fall är fyrkanter. Sen kan webbdesigners vara olika bra på att dölja det. Men jag lovar, allting är fyrkanter. Det finns nämligen inget annat sätt än just fyrkanter att göra webbsidor på. Fyrkanterna, vi kan bestämma om de ska vara breda eller smala, höga eller korta. Men allt är fyrkanter. Så när du layoutar din sida, tänk fyrkanter, tänk boxar och hur du vill placera saker i dessa boxar. Canvas är den lärplattform som vi använder oss av. På Canvas så får du reda på allt som har med kursen att göra. Där finns alla föreläsningar, alla uppgifter, det där du lämnar in uppgifter som du har gjort och så vidare och så vidare. Det finns en mobilapp som heter Canvas Student om jag inte minns helt fel. Den är ganska kass. Använd helst inte Canvas mobilappen. Den är ganska kass helt enkelt. Använd istället om du ska använda mobilen för att komma åt, så använd hellre i sådana fall webbläsaren i mobilen för att surfa till Canvas-sidan. Den här mobilappen, den ritar ut saker och ting på det sättet som mobilappen tycker är bra och det stämmer inte alls överens med det pedagogiska upplägget som vi har på, jag tror, någon av våra kurser nästan. Så Canvas mobilappen, inget vidare. Surfa till sidan i mobilen om du ska använda mobilen för att kika. Webbsidan fungerar jättebra i mobilen, bara så du vet. Ja, genom kursen så kommer du att få error mer än en gång, jag lovar dig. Bli inte sur när du får error. Tänk på bebisen här, se vad glad bebisen är. Ett error betyder att du har fått ett tillfälle att lära dig någonting lite djupare, lite mer helt enkelt. Så tänk på bebisen när du får ett error. Försök att bli så glad i alla fall, det är en bra idé. Så.
Ett litet visdomsord tänkte jag skicka med er också. Weeks of coding can save you hours of planning. Det betyder det att när du ska göra saker och ting, och det måste inte nödvändigtvis vara den här kursen, det kan vara någon annan kurs, det kan vara livet i stort. Planera igenom vad du hade tänkt att göra och planera igenom det ordentligt. Och när du har planerat det ordentligt, då kan du sätta igång och göra det. Tangentbord och muspekare i all ära, men vad det gäller planering, penna och papper, du kan inte slå det. Det är omöjligt att slå penna och papper. Det är det mest kraftfulla verktyg som du kan använda dig av som en webbdesigner, skulle jag säga. Weeks of coding can save you hours of planning. Tempora. Okej, det var ungefär det jag hade tänkt att säga till er, så nu vet ni på det stora hela hur kursen är uppbyggd och hur det kommer att fungera med saker och ting. Jag och mina dyra kollegor Emily, Patrik och Stefan önskar er hjärtligt välkomna till den här kursen. Så sätter vi igång om några dagar är det kvar till kursen börjar. I schemat så kan du se när alla tider för handledningar och kursing och så vidare är. Vi önskar er en härlig tid på skolan och lycka till med kursen. Hej på Sveriges!